I min värld så blir höstens val ett ödesval. I en samtid som har stora likheter med 30-talets. Min mamma är tysk. Hennes föräldrar var nazister. Vad hade jag varit i den samtiden? Jag har alltid hoppats att jag ska vara den som vågar stå upp för mina åsikter även när det blir obekvämt. Det är lätt att i 80 års perspektiv säga vad jag skulle ha gjort och inte gjort. En annan sak, att våga stå kvar vid sina värderingar när man blir den obekväma arbetskamraten. Den som gör att det blir tyst i rummet när man kommer in. Jag är stolt att tillhöra ett parti som fortfarande vågar stå upp för en generös flyktingpolitik. Som vågar säga att vi fortfarande har råd och möjlighet att ta emot flyktingar i vårt land. Och att alla ska ha samma möjligheter. Jag kommer att stå upp för de värderingarna på lokal nivå. Och jag kommer att rösta på ett parti som gör det på statlig nivå. Men jag är rädd för den samtid som jag lever i. Den samtid som har gjort det så svårt att stå upp för humanism. Där nazister marscherar på våra gator. Där hat mot politiker är vardag. Där homosexuellas rättigheter ifrågasätts. Och flyktingar avhumaniseras. Björn Afzelius sjöng som en slutrad i sången Valet. Så du kan säga till dina ungar när de frågar dig att du var en av dem som stod emot. Det är min devis, för det är samtiden som är utmaningen.